ってさ。Jag försöker göra en läroresa istället. För han stannar mellan målningarna, för det är en stannare så här mycket. Så stannar för sig eller uppåt. Men det har nog åkt högst upp i alla fall. Den har nog tappat bort sig igen. Ja, jag tror hon gjorde en läroresa precis. Så. Jag lyckades filma den där, den är hydraulisk. Är den? Ja. Wow. Fick du fel bild på den? Jag fick en tur i den där kvinnan där hon släppade in.
happened first? Welcome to 2001. 013887. Six species of funerary kilograms. Kronobergsgatan 27, Stockholm, Sweden. Probably built by his montering. Generic. Hmm.